Hjertelig velkommen. Det godt å se så mange her. Når vi nu skal plukke opp restene etter gårsdagens selskap, hva det måtte bare igjen å ta fatt i, men det blir nok også ting vi utvikler videre. Temat altså EU-rettsligt oreglerade områden. Og der har da Jesper Diermis Langsted. Ja, nå sa jeg det riktig. Nei. Jeg sier Jesper Diermis Langsted. Ja, det er bra. Som da helt nylig tiltrådt spesialkonsulent i det danske kulturministeriet. Han har da blitt kastet ut i dette på begynnelsen av august måned. Så det synes jeg modig gjort å skulle da gi seg inn på denne oppgaven. Jeg overlater ordet til deg. Jeg får kanskje si han har også tidligere vært i IFPI og i... Ja. Vær så god. Mange takk. Husk. Tak fordi jeg måtte komme i dag. Som lige blev introduceret, så jeg ikke Nicky, men har overtaget det her. Og jeg har fået lov til at tale lidt om de områder, som ikke er reguleret i EU-retten. Jeg vil forsøge at sætte rammerne for temaet i perspektiv og prøve at holde det på et lidt overordnet plan. Indledningsvis kan jeg sige, at selvom det lyder som et stort emne, områder, der ikke er reguleret i EU, så er det måske ikke det, i hvert fald ikke kvantitativt. Områder på ophavsretten, som ikke omfatter EU-regulering, bliver der færre af. Ophavsretten er i vidt omfang EU-harmoniseret. Jeg skal nok vende tilbage til det. Siden 1990'erne har der været meget regulering på EU-niveau inden for ophavsretsområdet. Direktiverne spænder fra retlig beskyttelse af EDB-programmer til SATCAP 1 og 2-direktivet, InfoSoc-direktivet og det nye direktiv om ophavsret og beslægtede rettigheder i det digitale indre marked, som jeg vil kalde det nye ophavsretsdirektiv fremover. Dette kombineret med EU-domstolens afgørelser, som man måske godt kan tillade sig at kalde aktivistisk og harmoniserende, har på ophavsretsområdet skabt mindre råderum for medlemsstaterne og nationalret. Oversigten her, og I må altså undskylde skriftstørrelsen, det var fordi der skulle være plads til dem alle sammen, viser, at der har været et nyt direktiv eller en ny forordning på ophavsretsområdet cirka hvert andet år siden 1990. Og i år er vi så heldige at have de to sidste direktiver på området med samme implementeringsfrist. Som følge af den omfattende EU-regulering er der meget få områder, som er overladt til national lovgivning. Udgangspunktet har til dels været noget andet. Hvis vi tager InfoSoc-direktivet og det nyeste direktiv om ophavsret, som umiddelbart er de mest omfattende direktiver på ophavsretsområdet, så vedrører begge direktiver det indre marked og harmonisering af dette. På det indre markedsområde så kan en medlemsstat ifølge traktaten om den europæiske unions funktionsområde, artikel 2 stk. 2, udøve sin kompetence i det omfang EU ikke har udøvet sin. Som man kan se ovenfor, er det meget sjældent, at EU ikke har udøvet sin kompetence. Kompetencefordelingen har dog som udgangspunkt gjort det muligt at beholde sin nationale regulering og sin nationale kendetegn. I Norden har vi visse ophavsretlige kendetegn. En af de mest, hvis ikke det mest særlige kendetegn ved den nordiske ophavsretstradition, er vores aftalelicens. De nordiske bestemmelser om aftalelicens har samme karakteristika. Fælles er, at en organisation, som er repræsentativ for en mængde af rettighedshavere, kan indgå aftaler på vegne af alle rettighedshavere om brug af værker af den art, som organisationen repræsenterer, således at aftalen også omfatter de rettighedshavere, som ikke er medlem af organisationen. Det vil sige, at hvis man har indgået en aftale med en repræsentativ organisation, så er det tilstrækkeligt bevis for, at de vilkår, som gælder for de ikke repræsenterede rettighedshavere, er rimelige, hvorfor aftalen også kan dække deres rettigheder. Man skaber således en one-stop-shop for brug af alle rettigheder inden for denne kategori. Såvel brugere som rettighedshavere er mere eller mindre enige om, at aftalelicenssystemet er et fantastisk system. Man kan selvfølgelig altid være uenig om prisen og hvor meget rettigheden skal koste, men aftalelicensen løser problemet med at skulle foretage individuel klarering på områder, hvor der er store forbrug af rettigheder, og sikrer samtidig,
at rettighederne rent faktisk kan bruges og modtage vederlag. Det har tidligere været en nordisk model, der som udgangspunkt kun eksisterede i den nordiske ophavsret. Når der kom nye initiativer for regulering på ophavsretsområdet fra EU-niveau, har skiftende nordiske embedsmænd og organisationer og brugere igen og igen måtte gentage, at EU-reguleringen ikke måtte skade den nordiske aftalelicens. Det har man for så vidt også haft held med. Af den årsag fremgår det InfoSoc-direktivets betragtning 18. Dette direktiv berører ikke ordninger i medlemsstaterne om forvaltning af rettigheder, såsom aftalelicens. Da den betragtning kom ind i direktivet, tænkte man, at nu er aftalelicensen beskyttet, og alt er fint. Aftalelicensen er et område, som ikke er reguleret i EU-retten, og medlemsstaterne har kompetence til at fastholde aftalelicensordninger. Aftalelicensen var, som jo netop er emnet for denne del af symposiet, ikke omfatter EU-regulering. Imidlertid kom EU-domstolen med en afgørelse, som kunne skabe tvivl om aftalelicensen kunne fortsætte, sådan som vi kender den. Andre har i går nævnt Sulieduc-afgørelsen, hvor EU-domstolen nåede frem til en fransk ordning om en forvaltningsorganisationsforvaltning af digitale rettigheder til udgået bøger ikke var forenlig med InfoSoc-direktivet. Dommens betydning for aftalelicensen kan diskuteres. For en god ordens skyld skal det nævnes, at EU-domstolen ikke nævnte det InfoSoc-direktivets betragtning 18 i dommens afsnit om retsforskrifter, og det kan se ud til, at den slet ikke er indgået i grundlaget for afgørelsen. Og herudover var den franske ordning ikke identisk med den nordiske aftalelicens. I alle tilfælde indholdt Sulieduc-afgørelsen præmisser, som muligvis skulle gå imod indholdet af Nordens aftalelicensordninger. Aftalelicensordningen var efterladt i en form for EU-retlig vakuum, hvor dens forenlighed med EU-retten var uklar, på trods af betragtning 18 skulle sikre, at aftalelicensordningen kunne bestå. I værste tilfælde vil det kunne betyde, at en sag for EU-domstolen vedrørende aftalelicenssystemet kunne medføre, at aftalelicenssystemet ikke var forenlig med direktivet. Og man kan blive overrasket over, hvad der er EU-harmoniseret og niveauet i EU-harmonisering, når EU-domstolen får mulighed for at tage stilling til det. Som et medlemsland, som har aftalelicensordningen i sin lovgivning, gav det selvfølgelig anledning til overvejelser. Man kunne vælge at fortsætte med uklarheden og retsusikkerheden. Retsusikkerhed og mange forudsigelser og retsstillinger er dog ikke ønskværdigt. Modsat ville man kunne miste kontrol over, hvordan den endelige regulering ville komme til at se ud, hvis man forsøgte at få overført sin nationale lovgivning til EU-regulering. Til gengæld har man som medlemsstat større indflydelse og kontrol i forbindelse med forhandlinger om EU-regulering end afgørelse fra EU-domstolen. Aftalelicensen er nu afspejlet i det nye ophavsretsdirektivs artikel 12 om kollektive licenser med en udvidet virkning. Det er blandt andet på baggrund af dansk initiativ og et godt nordisk samarbejde og også samarbejde med Storbritannien, som har sikret, at aftalelicensen nu er EU-retligt funderet. Med den nye artikel 12 er aftalelicens blevet legitimeret på EU-niveau og anerkendt som et effektivt værktøj til store forbrugerrettigheder, som skaber forsyningssikkerhed for brugerne, hvor der samtidig tages hensyn til rettighedshavere, også de, som ikke må være medlem af den pågældende organisation. Aftalelicensen i artikel 12 er ikke helt den samme som den, vi havde i Danmark, eller har i Danmark. Der er kommet lidt tilføjelse til den, og der vil også være skulle præciseringer i forbindelse med implementeringen. Essensen af aftalelicensen er dog den samme, og man vil fortsat kunne lave aftaler med repræsentative organisationer, som dækker hele rettighedshaverkategorier. Der er en grund til, at jeg fremhævede aftalelicensen i dag, og det er ikke for at rose mig selv og Kulturministeriet, fordi jeg var slet ikke en del af at sørge for, at den kom ind i direktivet. Men jeg har fremhævet aftalelicensen i dag, da den er et eksempel på et område, som altid har været overladt til national regulering, og endda udtrykkeligt været undtaget EU-harmonisering igennem længere tid, men også som et eksempel på, at det kan ændre sig. For at sikre aftalelicensens fortsatte eksistens på længere sigt og undgå retsusikkerhed, har det været nødvendigt at overføre den til EU-regulering. Det har således været nødvendigt at give EU-retten kontrol over aftalelicensen for at bevare kontrol over aftalelicensen. På den måde har det ikke været afgørende, om reguleringen er national eller EU-retlig. Det handler om at have et godt fungerende system, uanset hvor reguleringen kommer fra. Aftalelicens er der også et eksempel på, at national regulering bliver mere og mere snæver. Der er stadig områder, hvor medlemsstaterne har beholdt deres kompetence, det vil sige, hvor ophavsretten ikke er harmoniseret. Et par eksempler fra Danmark og bestemmelser i den danske ophavsretslov, som ikke skyldes EU-harmoniseringen.
Udover de tilfælde, som professor Rosemeier nævnte i går, hvor ophavsretsloven muligvis adskiller sig fra de direktivbestemmelser, den skulle implementere, så er der også andre eksempler på bestemmelser, som ikke er fuldt ud af EU-harmoniseret. Det vil andet paragraf 3 om moralske rettigheder, paragraf 4 om bearbejdninger og 70 om rettigheder til fotografiske billeder. Jeg vil ikke gå i dybden med disse bestemmelser. Jeg ved, at andre vil komme ind på nogle af disse områder lige om lidt. Til gengæld vil jeg fremhæve et andet område, som ikke er EU-reguleret, hvor den enkelte stat og branche har mulighed for at få indflydelse og tilpasse den ophavsretlige brug og beskyttelse til sit marked og de nationale forhold. Et eksempel på dette er, som vi i Danmark har gode og positive erfaringer med, frivillige håndhævelsesforanstaltninger. I den forbindelse vil jeg egentlig gerne rose Maria Fredenslund fra Rettighedsalliancen for deres arbejde, men kan se, at hun desværre ikke er her i dag. Til gengæld får hun så lov til at se det på nettet senere. Med frivillige håndhævelsesforanstaltninger så omfatter det blandt andet aftale med rettighedshaverne og internettets mellemmænd. I Danmark har vi haft succes med en code of conduct, som er indgået mellem teleindustrien og Rettighedsalliancen, som går ud på, at hvis man har en enkelt afgørelse fra en dansk domstol, som angiver en hjemmeside med ulovlig indhold, skal blokeres, det vil sige en afgørelse, som kun har en enkelt adressat, så indeholder denne code of conduct en aftale om, at alle andre teleselskaber også blokerer for deres kunders adgang til den pågældende hjemmeside, når der foreligger en afgørelse. Det har gjort, at rettighedshaverne har fået et værktøj, som er markant mindre ressourcekrævende end individuelle sager mod hvert enkelt teleselskab, mens teleselskaberne også kan bruge færre ressourcer på retssager. På den måde kan man lokalt forbedre beskyttelsen af rettighedshaver, og man er mulig for at tilgodese de særlige nationale forhold. Den danske Code of Conduct har sikkert været hjulpet af, at det danske marked er et relativt lille marked, hvorfor det har været muligt at samle interessenterne omkring et frivilligt initiativ, som ikke nødvendigvis ville være muligt at nå til enighed om, hvis aftalen skulle gælde på pan-europæisk plan, hvor alle interessenterne skulle være enige om indholdet. Et andet eksempel på en frivillig håndhævelsesforanstaltning stammer fra Kulturministeriets Dialogforum. Det er et forum, som har til formål at skabe frivillige aftaler mellem aktørerne på internettet med henblik på at gøre det enklere for forbrugere at bruge lovlige produkter. Initiativet har blandt andet ført til et ad-kodex, som en række organisationer og virksomheder herunder forskellige danske medier har tilsluttet sig. Ad-kodexet vedrører blandt andet udbydere af annoncetjenester, som i deres salgsbetingelser vil forbyde brug af deres tjenester til krænkelser, og vedrører også virksomheder, der sælger eller formidler annonceplads, der vil forsøge at undgå at supportere krænkelser. Jeg nævner de frivillige brancheløsninger her til sidst, da det er vigtigt at huske på, at selvom næsten al ophavsretten er EU-harmoniseret, og der forsvinder lidt af den egentlige lovregulering, som er national, så giver det stadig mening at huske på det nationale og holde for øje, at der er områder, der er overladt til de enkelte lande, og hvor det er muligt at kigge på, hvordan kulturen i det enkelte land kan afspejles i lokale løsninger. Det gælder altså både ikke-EU-harmoniseret lovgivning, men også områderne ud over det. Tak for opmærksomheden. Ja, da takker jeg hjertelig for dette. En betimelig påminnelse om den verden også utenfor lovgivningens område, for å si det slik. Ikke utenfor området, men utenfor lovgivningens virkemiddel på samme måte som det bestemmelsen i loven. The next speaker is Gudrun Bjørk Bjørnadottir. She's CEO of STEF, the Icelandic Composers' Rights Society, parallel to TONO and STIM, etc., and also a Supreme Court judge. Please. Attorney. Kära nordiska vänner. Good morning to you all. I'm so happy to be with you here, and I would like to start by thanking the Swedish committee of bringing us all to this wonderful city of Visby. It's been an absolute pleasure to come here. I also would like to use the opportunity to encourage more speakers in the next symposium to choose English for their presentations. That would in turn probably encourage more people from Finland and Iceland to attend to the symposium,
and also make our lives that are not fluent in Scandinavian languages to fully participate in the symposium. It's just not the same thing to listen to the excellent translators and trying to read slides in a different language than it is to fully understand what's going on. So that's just a recommendation before I turn to the issue at hand. And my task here today is just to give some examples of areas which are not yet fully harmonized within the European Union in, when it comes to copyright. So my first example is who can own copyright? Who is the author? Who is credited as author within the European Union? This is an area which the European Union has not yet harmonized. It's not even defined in all jurisdictions, but most of them imply, though, that it must be an individual, that the author. This, I think, has become more important to deal with now when we see AI or artificial intelligence becoming so prominent and important in the field of copyright. And I think that the European Union and us here need to think about is this something that we should maybe consider harmonizing more than it has already been harmonized? And specifically, should we extend copyright to computer-generated works in some way? It has been done in certain extent in the UK. There it says that the copyright is extended to person who originate the process of creating an expression. Is this a route that we want to follow? At least I think we should give this matter more concern than we have until now. The EU has indicated further view of this area of law. There is a resolution by the European Parliament from February 2017 with recommendations to the Commission to assess and develop the criteria for copyrightable works produced by computers and robots. I don't have the answers, I'm just pointing out areas that I think are worth looking more into. And work for hire and work in employment relationships is a bit related to that. And those areas are not yet harmonized as well. I'll now go into a different matter, which is moral rights. As Jesper already pointed out, and also yesterday in a bit, moral rights is one of the areas which is not yet harmonized within the European Union. And it's even stated in the InfoSec Directive in Recital 19 that moral rights of right holders should be exercised according to the legislation of the member states. And such moral rights remain outside the scope of the directive. However, maybe moral rights has, though, up to a certain point, been harmonized. If we continue to look at what the European Union has done within this field, it concluded in 1990 that it was still not ripe for harmonization initiatives given the sensitivities of the issue of moral rights. And we also in 2004 saw an statement from the Commission that said that there is no apparent need to harmonize moral rights protection in the community at this stage. However, we have judgments from the European Court of Justice already. We have judgments where they have already dealt with limitations of quotations and therefore touched upon moral rights. And in both cases, national laws had stricter requirements than those in the InfoSec Directive and in the Berne Convention. And the court expressly set aside, in these cases, the national laws and applied an harmonized scope of limitations in Article 5 in the InfoSec Directive, saying that the right holder has, in principle, a legitimate interest in ensuring that the work protected by copyright is not associated with a parody that conveys a discriminatory message.
And in the Dekman case, it was furthermore stated that the notion of parity could not harm the original author, whether economically or morally. So, at least up to a point, the European Court of Justice has harmonized moral rights within the EU, irrespective of the view of the Commission. But when we talk about moral rights, it's not only a question what falls within the scope, it's also a question of if these rights can be transferred, licensed, waived, or if they should always remain within the author. This has not been dealt with or harmonized with. Up to date. But in the Dekman case, the court referred to the right holder and not the author. So we can ask ourselves, does that make a difference, the choice of wording in this respect? Then, of course, a related question is whether or not those rights should be perpetual. Can they be exercised by the author's heirs, or should they expire with the death of the author? And this is an area which is a little bit different between different jurisdictions within the European Union. Well, that's all I had to say today. Thank you very much for your attention. Careful here. Thank you very much. Now, the next speaker is Harald Irgens Jensen, who is an what is it called? I think associate professor, I think, ja. Is the English term. Ja, jeg sier det på norsk, da det helt klart førsteamanuensis ved Universitetet I Oslo, og har tidligere en tid som advokat. Jeg gir deg ordet, Harald. Takk skal du ha, kjære nordiske venner. Jeg skal komme med to innspill om norsk opphavsrett på områder som ikke har vært gjenstand for EU-regulering, eller som EU-domstolen ikke har uttalt seg om ennå. Det to områder og saker som allerede har vært nevnt. Det første rekkevidden av vernet for bearbeidelser, hvor vi fikk en høyesterettsdom I 2017, som denne Flåklypa-saken, som I hvert fall jeg mener ganske avklarende. Og så det da spørsmålet om offentlig fremføring. Hvilken krets kan et verk fremføres I uten at den blir offentlig? Vi har jo hørt fra Danmark om rettspraksis som tyder på at kretsen for offentlig her en annen, I noen tilfeller en større krets, enn det som regnes som allmennheten når EU-retten taler om overføring til allmennheten, communication to the public. Begynner med bearbeidelser. Dette bestemmelsen I den nåværende åndsverklovens paragraf 6 om bearbeidelser tilsvarer en videreføring av den gamle bestemmelsen I paragraf 4. Forutsatt at bearbeideren yter en original innsats, så får han eller hun altså opphavsrett til verket I denne skikkelse, altså bearbeidelsen, men kan ikke råde over det I strid med opphavsretten til originalverket. Spørsmålet da så, hvis det da dukker og kommer et tredje verk, et nytt verk, eller en ny frembringelse, som kan være fremstilt kanskje med originalopphaverens samtykke, men bearbeideren hevder at dette en krenkelse av hans verk, hvordan skal du foreta krenkelsesvurderingen? Skal du sammenligne den nye frembringelsen med helhetsinntrykket som bearbeidelsen gir, eller skal du utelukkende se på hvilke elementer det bearbeideren har tilført av originale bidrag, og konstatere krenkelse bare hvis disse gjengitt I den angivelige krenkende frembringelsen. Og disse bildene har vi jo nå sett før. Aukrusts originale tegning. Jeg skylder å gi oppmerksom på at jeg nå havnet I bestyrelsen I Aukrust-stiftelsen, så jeg ikke helt nøytral I denne saken. Men det altså Aukrusts originaltegning oppe til venstre. Og så har vi filmbilen oppe til høyre. Og så det nederst til venstre en tegning Aukrust laget I forbindelse med filmproduksjonen. Og så har vi da den angivelig krenkende berg- og dalbane nederst til høyre.
Konkret dreide spørsmålet seg, eller dette spørsmålet om man skal ta hensyn til eller se på helhetsinntrykket eller ikke. Det dreide seg om en del detaljer på filmbilen og berg- og dalbanen, for eksempel denne radaren i toppen og lyktutformingen, som da elementer som ikke finns i originaltegningen. Så spørsmålet og dette måtte man ta med i betraktningen hvis man skulle ta sammenligne berg- og dalbanen med helhetsinntrykket, men ikke hvis man skulle konsentrere seg om det som bearbeideren hadde tilført, fordi det var, man funnet bevist at disse elementene, rader og så videre, det var noe som Aukrust hadde kommet på med under prosessen. Lagmannsretten hadde sagt, eller den hadde sammenlignet med helhetsinntrykket, eller flertallet helhetsinntrykket av filmbilen, og kommet til at det var en krenkelse. Det sa Høyesterett da, at det var en feil rettsanvendelse. Den korrekte tilnærming for å fastslå hva som vernet som bearbeidelse, å klarlegge hvilke selvstendige endringer og tillegg bearbeideren har tilført originalverket, og så vurdere om disse fyller kravet til verksøyde. Hver for seg eller etter en helhetsbedømmelse. Bearbeidelsen må ved denne vurderingen holde oss opp mot alle sider av originalverket som uttrykk for originalopphavsmannens åndsinnsatt, detaljer så vel som helhet. Når lagmannsretten i tilknytning til dette legger til grunn at bearbeidelsen utgjør helhetsinntrykk av filmbilden, tas det dessuten ikke tilstrekkelig høyde for at Sandemose, altså bearbeideren, ikke skal ha vern for ideer og håndverksmessige endringer, og heller ikke for verkselementer og kunstneriske uttrykk som kan tilbakeføres til Aukrust. En konsekvens av lagmannsrettens rettsanvendelse at opphavsretten til originalverket blir innskrenket og fortrengt av bearbeidelsen. Så man gjorde altså da, eller man måtte konsentrere seg om det opphavsrettslige kreative bidrag som bearbeideren hadde gjort, og det kom man til stort sett, det var den håndverksmessige finishen av bilen som man ikke gjenfant i berg- og dalbanen, og dermed ble det frikjennelse. Jeg synes Høyesterett er tydelig på at bearbeidelse skal ikke innskrenke en originalopphavers vern. Han må få lov til å bruke de samme elementer videre. Og det tenker jeg en viktig klargjøring. Så det dette spørsmålet om offentlig fremføring, som vi også var inne på flere ganger i går. Dette åndsverkloven, den vår nye åndsverklov, paragraf 3, enerettene, som jo først har da de to eksemplarfremstilling og tilgjengeliggjøring for allmennheten. Tilgjengeliggjøring for allmennheten er nå delt opp i fire. Vi har spredning, visning, fremføring og offentlig fremføring, og så har vi da fått en ny kategori. Opphavsmannen har enerett til at verket overføres til allmennheten. Dette ble regnet ut tidligere som en del av fremføring, men nå har vi da for å skille dette ut, som regulert av EU-retten i en egen kategori. Så offentlig fremføring, det jo nå begrenset til for det første live fremføringer, men trolig også det da å spille plater, CD-er for publikum. Men det jo en ganske subtil grense, altså en TV som står på et hotell, eller på hotellrom, jo etter EU-domstolens praksis overføring til allmennheten, og i forhold til fonogramprodusenters rettigheter, så vel også det at om det skulle stå en platespiller på et offentlig tilgjengelig sted, en overføring, så grensene blir jo veldig subtile her. Og da offentlig etter bokstav C, det en annen krets enn til allmennheten? Tradisjonell nordisk opphavsrett. Nå snakker jeg litt i store bokstaver og unyansert. Nyansene får man ved å lese Morten Rosenmeiers grundige artikler i NIR for 2016. Men altså i nordisk rett så har jo det sentrale kriterium vært hvorvidt det personlige bånd mellom publikum og den som ansvarlig for verksutnyttelsen. Mens det sentrale kriterium i EU hvorvidt dette
overføres til et betydelig ubestemt antall mottakere. Vil jo i de fleste tilfellene være sammenfall her, men det da trukket frem eksempler på noen tilfeller hvor disse kriteriene vil slå forskjellig ut. Det har jo vært hevdet at musikk på venteværelser offentlig etter nordisk rett, mens vi har eksempler på at det kan falle utenfor overføring etter EU-retten. Motsatt så jo musikk i ungdomsklubber, i hvert fall i Danmark, ansett som ikke være offentlig, mens det kanskje trolig ville være allmennheten etter EU-retten. Da har vi denne dommen fra Danmark om folkeligt opplysningsforbund. Flere kurs, så vidt jeg har forstått. Ikke enkel kurs for spesielt interesserte, men man kom til da fordi man fant det sannsynliggjort at her var det spilt på allerede lagrede altså enheter, at dette da kunne da reguleres av den tradisjonelle danske begrepet, og at det dermed falt utenfor eneretten. Jeg vil nok, i Norge så har vi jo ikke, jo ikke på samme måte bundet av dansk høyesterett, og vi har ikke de samme avgjørelsene. Så vi vil nok i større grad her forsøke å harmonisere oss mot det EU-rettslige begrep, også når det snakk om offentlig fremføring. Vi har en gammel høyesterettsdom fra 1970, side 1172, som gjaldt en diskotekklubb. Hadde ikke økonomisk vinning som formål, det var å skaffe byens ungdom et sted å være om kveldene. Man måtte tegne seg som medlem for å slippe inn, men det kunne stort sett hvem som helst gjøre, så på grunn av det store antall og hvor lett det var om medlem, så mente norsk høyesterett at dette var en offentlig fremføring. Så det lar seg jo lettere harmonisere med det EU-rettslige begrep til allmennheten, så jeg vil nok mene at det og hensynet til harmoni med EU og intern harmoni i den norske loven, at vi skal slippe denne vanskelige skille mellom bokstav B og C og sånt nå, at vi vil nok legge tyngre vekt på det enn harmoni over Skagerrak. Men når det sagt, vi har jo vår lille nasjonale spesialbestemmelse hos oss også, åndsverklovens paragraf 43 fjerde ledd, som slår kategorisk fast at fremføring i ordinær klasseromsundervisning, det innenfor det private området. Og det vil vel normalt også være uproblematisk etter EU-retten, men vi kan jo tenke oss i forhold til dette EU-rettens kumulativitetsvilkår, at hvis det samme type sang skal synges i mange klasser, så kan du kanskje få et problem i forhold til dette kumulative vilkåret i EU-retten. Men man har vel håpet på at rettighetshaverne ikke begynner å sende fakturer for fremføringer i klasser eller saksøker Norge for traktatbrudd på grunn av dette, og det jo kanskje grunn til å håpe at de såpass opptatt av å sikre opphavsrettens legitimitet i befolkningen. Takk for oppmerksomheten. Ja, da vi kommet til Ulrika Wennerstien, som ved universitetslektor ved institusjon for handelsrett, økonomi og økonomihøgskolen, ja, ved universitet. Og hun har jo skrevet en avhandling i doktoravhandling om ideelle rettigheter. Ja. Klassikerskyddet, ja, nettopp. Så du har et godt utgangspunkt for å snakke om det, men sikkert mye annet. Vær så god. Tack så mycket. Först så vill jag tacka arrangörerna för en synnerligen väl organiserad konferens i en fantastiskt underbar middag i en fantastisk miljö på en mycket vacker ö.
Jag kan också konstatera att efter gårdagen så är det verkligen frågan om det är något område som inte är harmoniserat. Särskilt efter professor Bernitz hade gjort sin slutsats så kändes det som att jaha, nu kanske vi kunde gå hem. Men jag har ändå några saker som jag har funderat lite på. Det blir några funderingar och sen på slutet blir det en spaning. Så jag ska prata lite grann om fotografisk bild, bearbetningar och nytt och självständigt verk, brukskonst och så ska jag spana lite på kompletteringsregeln. Den är ju inte oreglerad men kanske felreglerad efter EU-domstolens praxis. Jag börjar och tar min utgångspunkt i Bernkonventionen. Konstaterar att här har vi ju både fotografiska, alltså möjlighet att skydda fotografier och brukskonst. Jag hoppar snabbt vidare till skyddstidsdirektivet och konstaterar då att medlemsstaterna kan ge skydd till andra fotografier än fotografiska verk. Det vill säga vad vi kallar då fotografisk bild. Vad jag har fått fram så är det så att fotografisk bild finns reglerat i Tyskland, Spanien, Italien, Österrike och de nordiska länderna. Så här finns det i alla fall en nordisk gemenskap kan man säga. Skyddstiden i de här olika länderna varierar mellan 15 och 50 år och kravet är ju naturligtvis lägre då än originalitet. Vi vet ju sedan tidigare att i Peinemålet så fick ju besvarat vad som gällde för porträttfotografier och här kan man ju då få skydd om det är så att man har möjlighet att, så att säga, uttrycka sin kreativa kapacitet genom fria och kreativa val. Nu har ju det här kompletterat de här tre 29 juli-domarna och bland annat då C-469-17 funkar medien i punkten 23 som avsåg militärrapporter. Så pratade man ju om att originaliteten följer av valet, dispositionen, kombinationen av ord. Och genom dem har man då kunnat uttrycka sin kreativitet på ett originellt sätt. Det här är ju väldigt i linje med det tidigare. Men vad som jag tycker att var nytt i den här var att man då, även om man vet att det här gäller, så säger man att den intellektuella ansträngningen och den skicklighet som lagts ner i skapandet av rapporterna saknar relevans. Det är ju av intresse. Men nu var vi inte intresserade av fotografiska verk utan fotografiska bilder. Och då hoppar vi till 49a-paragrafen i upphovsrättslagen. Och här kan vi då konstatera att den här, nu har ni kanske noterat att slidesen är på engelska och jag pratar svenska. Ja, bra. Så att vi är med på det. Men vad jag skulle säga då var att det intressanta med den här är ju dels naturligtvis att om man har ett fotografiskt verk så löper ju den här rättigheten parallellt eftersom den här har ju lägre krav. På så sätt att kvalificera sig fotografiet för verk så har man ju också så att säga bildrättigheten. Men då är ju nästa fråga, jaha, men finns det någon undre gräns för vad som kan vara en bild? När, alltså, finns det någonstans där det inte längre kan vara en bild? Och tittar vi då i den här bestämmelsen så ser man att med fotografisk bild avses också bild som har framställts genom ett förfarande som är jämförligt med fotografi. Och då börjar man ju undra, jaha, vad är det för någonting då? Nu har jag bara tittat i den nya norska lagen och där kan vi också konstatera att, nu får ni ursäkta min norska, den är inte jättebra. Med fotografisk bild menas bilder som är frambrakt vid bruk av kamera eller vid annan teknik som kan likställas med fotografering. Det är alltså inte helt klart vad som avses egentligen med fotografisk bild, särskilt tycker jag då med hänsyn till teknikutvecklingen. Vi har ju inte heller särskilt mycket praxis på det här området. Vi har i Sverige, NJA 1979, sidan 70. Och där var det ju fråga om färgteckningar som kopierades genom ett offset-tryck. Vid tryckningen användes då de här offset-plåtarna. Och de omfattades då inte av skyddet i den dåvarande fotografilagen.
Eftersom plåtarna inte ansågs ha självständigt bildskapande betydelse, utan det handlade om ett rent mångfaldigande. Så någonstans där är gränsen, där det bara blir ett mångfaldigande. Och i rättsfallet uttalas också att fotografiskt bild är då bilder som uppkommer med inverkan av ljus på därför känsliga ämnen. I allmänhet är det då fråga om synligt ljus, men även bilder som uppkommit under inverkan av annan strålning. Det kan vara ultraröd, ultraviolett eller röntgenstrålar. I förarbetena så säger man att bilden är då egentligen det som hamnar på negativet. Och med hjälp av negativet så framställer man sedan färdiga bilder genom fotokemisk eller fotomekaniskt förfarande. Och då är ju så att säga även den här bilden skyddad. Men däremot om man kopierar en fotografisk bild genom fotografiska metoder, då är det inte något skydd, för då är det inte någon ny bild. Det intressanta är också här i förarbetena säger man att fotografiska avbildningar och konstverk, till exempel statyer och målningar, kan omfattas av skyddet. Och då tänker man ju direkt DSM artikel 14, naturligtvis. Att här kommer det då förmodligen bli en förändring med tanke på att artikel 14 säger ju att när skyddstiden för ett bildkonstverk upphör att gälla, så ska medlemsstaterna föreskriva att allt material som härrör från mångfaldigande av det här verket inte omfattas av upphovsrätt. Så vad som blir problematiskt med den här 49a är ju just den här lägre, och framförallt då vad som är så att säga jämförligt med ett fotografi. Om man tittar i SOU 1990:30 så säger man att den nordiska uppfattningen är att bilden måste vara fixerad. Men det kan ske genom andra saker än konventionella fotografiska metoder. Det kan vara videoteknik. Man pratar om ADB-teknik så länge som det finns ljus och liknande strålenergi. Men om bilden framställs elektroniskt, till exempel genom CAD, är det däremot inte fotografisk bild. Och det här känns lite grann som att frågan är det här liksom i linje idag med den teknikutveckling vi har haft? Jag har inget svar, jag ställer bara frågan. Intressant är också det hovrättslagmannen Kristin Lager konstaterade igår, att fotografiska bilder är, så att säga, naturligtvis inte harmoniserade, men däremot ensamrätten som den pekar på. För här kan man ju se att den pekar ut, så att säga, den egentliga upphovsrättens. Och det har man också konstaterat i ett av PMÖDs mål, PMT 1473 för 18. Där man säger att hänvisar det här till den, så att säga, egentliga upphovsrätten, så ska det ske en direktivkonform tolkning. När man pratar om såna här fotografiska bilder så får mina tankar i alla fall direkt också över på en annan oreglerad som jag inte alls kommer ta upp, men jag bara tar upp den ändå, bara snabbt. Freedom of panorama. Jag kan bara konstatera att här är jättestora skillnader i Europa. Ett annat område som advokat Katarina Strömmål var inne på och som även Harald varit inne på är ju bearbetningar. Det regleras ju i fjärde och nya och självständiga verk. Det regleras ju i fjärde paragrafen i den svenska upphovsrättslagen. Och åtminstone vad gäller andra stycket så kan man väl konstatera, anser jag i alla fall, att det här bara är ett förtydligande av andra paragrafen. Här har vi inte heller haft särskilt många fall, mer än Alfons-fallet, NJA 2005 sidan 905. Och sen hade vi också svenska syndabockar som vi pratade om igår. Som är ett intressant fall eftersom här har man tagit ett fotografi, sätter in i en oljemålning. Och frågan är det här ett nytt och självständigt verk? Och här svarar ju högsta domstolen att det är beroende av hur det uppfattas av de som tar del av det här. Och helhetsbedömningen ska göras med utgångspunkt i den subjektiva uppfattning som kan delas av flertalet. Och här ansåg ju HD att den här målningen gav en helt annan mening. Men frågan är, hur ställer sig det här i förhållande till också, nu kommer vi tillbaka till 29 juli-domarna igen. Framförallt den här C-476-17-Pellam-domen,
där man pratar om de här två sekunderna. Där i punkten 29 säger man att mycket korta ljudavsnitt av fonogram i princip utgör ett delvis mångfaldigande. Och så säger man att det här beror på varför man har den här, konstaterat även det kan vara delvis, är ju för den höga skyddsnivå och framställarens behov av investering. Sen konstaterar man i punkten 31 att däremot när en användare med utövande av frihet för konsten hämtar ett ljudavsnitt för att då man ändrar den här formen så att den inte blir igenkännbar vid lyssning, då kan det vara ett nytt verk. Och då känns det som att det krävs väldigt mycket, enligt mitt sätt att se det. Men jag tror att vi får komma tillbaka till analyserna av de här fallen mer. Min nästa hoppar jag då... Oj, då, nu hoppade jag ju över den. Ja. Men den hade ni sett igår, så att det spelar inte så stor roll. Nu bara ett också område som jag tycker är intressant. Det är ju då brukskonstområdet. Här har vi ju ingen dom ännu, men vi har ett förslag till avgörande i C-683-17 Koffemel. Det här handlar ju om jeans, sweatshirts och t-tröjor, om det här upphovsrättsligt skydd. Det handlar om överlappningen mellan upphovsrätt och mönsterskydd. Och det här är det då generaladvokaten Spuna som har uttryckt att det här området präglas ju då av osäkerhet både hos lagstiftare och rättspraxis. Och det finns ju då vissa länder i unionen som Italien, Tyskland och Storbritannien som kräver en förhöjd konstnärlig karaktär hos industriell formgivning. Och då säger generaladvokaten i det här förslaget att man ska inte kunna ställa upp såna här krav, utan att det är originalitetskravet som ska gälla på alla kategorier av verk. Så det hade varit välkommet att få ett förtydligande i den delen. Slutligen gör jag då en spaning på kompletteringsregeln som regleras i andra paragrafens fjärde stycke och som säger att med överföring till allmänheten och offentligt framförande jämställs överföringar och framförande som sker. Och här är två kumulativa rekvisit i förvärvsverksamhet som anordnas då inför en större sluten krets. Och här kan man ju fråga sig om detta är idag i linje med EU-rätten. Vi har ju fått tolkning av begreppet allmänhet. Vi vet i och för sig att det kan vara ett ganska stort antal, säger man i många domar. Men detta med i förvärvsverksamhet, även om EU-domstolen flertal gånger har sagt det är inte utan betydelse att det har ett vinstsyfte, så har man ju inte sagt att det krävs att säga någon form av förvärvsverksamhet. Och nu kommer jag tillbaka till igen 29 juli-domarna. Funkemedien C-469-17. Där man har uttalat artikel 2a och 3.1 fullständigt harmoniserar innehållet i de här rättigheterna. Och då kan man ju fråga sig, hur blir det då med andra paragrafens fjärde stycke i upphovsrättslagen? Och det var vad jag hade. Tack! Tusen tack till Ulrika. Jag vill börja med att spørre panelet om de har gjort sig någon ytterligare reflektioner eller ting de har lyst att påpeka i ljus av det vi nu har fått presenterat. Ja, det ser tänksamma ut, men skal jeg prøve på et par punkter. Altså et område vi ikke har snakket om er jo visningsretten. Hvordan stiller vi oss frie det der, eller blir det en smitte fra offentlig fremføring? Hvordan er den? Jeg har gjort det. Ikke gjort noen spesielle refleksjoner om det, men den står vi vel fritt med. Tenker du på hvorvidt på en måte kan vi ha en annen allmennhet der? Eller ja, er det mulig? Eller?
Jag vill tänka att det blir ganska likt, ja. Krökete. Ja. Nej, alltså det är ju detta med communication to the public. Är ju en problemställning om communication to the public i utlejedirektivets artikel 8.2 som ju kan man se ses som en genomföring av Romakonventionens artikel 12 är fullt ut det samma begreppet som communication to the public i infosakdirektivet. För det ja, har ju alltid varit klart att det täcker både att du spelar plattor och att du sänder i kringkastning för att ta två närliggande exempel så det täcker liksom ett väldigt brett fält och hvor man jo i Bernkonventionen jo snakker om performances alltså och communication to the public. Och för mycket av detta är det egentligen det konventionen är ett liksom ett underliggande element då när vi tolkningen av direktivet. Ja, Ulrika. Jag tror mycket av det som vi pratade om igår också att det finns genom de här tolkningen av EU-domstolens domar så kommer det att bli en hel del spillover-effekt. Och det är kanske också önskvärt faktiskt. Mm. Så att det blir ungefär likadant. För det blir väldigt konstigt att det ligger under liksom någon paraply tillgängliggörande för en allmänhet och så ska det tolkas olika om det är ett offentligt framförande eller om det är en överföring till allmänheten eller att begreppen. Så det kanske är åtminstone mer så att säga lätt att förutse en tolkning om man gör en spillover-tolkning. Ja. Av begreppen menar jag. Någon synspunkter från salen? Får jag ställa en fråga då? Ja. En sak jag funderar lite grann på när det gäller till exempel närstående rättigheterna men det gäller även andra saker i förhållande till EU-rätten är om man till exempel då säger att vi tolkar överföring till allmänheten på ett annat sätt eller vi har kompletteringsregeln, vi lägger till det. Då är det ju väldigt tydligt att EU-domstolen kanske då kan säga nej men det får man inte göra. Men hur är det om man då närstående rättighet när man säger ja men det här är en helt annan rättighet vid sidan om. Och då är ju som sagt utgångspunkten att jo, det får man göra men man kan ju uppnå exakt samma skillnad i det materiella resultatet. Så att säga, vad rättsläget blir. Ett exempel är ju om man till exempel den här diskussionen om utgivarrättigheter och knyter an till artikel 15 i DSM-direktivet. Om man då i vissa länder ville säga att ja, men länkning ska ge rätt till en viss ersättning och så. Men då har EU-domstolen sagt att nej, men så här ska det tolkas. Ja, men vi har en närstående rättighet i Tyskland och som så att säga ger i princip liksom samma resultat men man kanske har lite andra rättighetshavare, man har lite andra begrepp. Har ni några tankar kring det här? Är det så att säga, kommer det vara möjligt att gå runt? Är det möjligt att gå runt genom att säga att det här är någonting annat fast det får samma resultat? Eller har ni några reflektioner kring den här frågan? Ulrika? Alltså jag hade lite reflektioner om detta just vad gäller bild, alltså fotografisk bild. För då börjar jag ju fundera på att om man först säger ja, okej, om det är ett fotografiskt verk så har vi de här rättigheterna och sen så är de harmoniserade. Och sen så bara sänker vi ribban och så ger vi nu en närstående rättighet till någonting som har lägre. Men vi ger ungefär samma rättigheter. Då började jag fundera just i de banorna men jag kom aldrig fram till någon direkt svar. Ja, för det är väl lite kärnfrågan i hela den här kopplingen till EU-rätten. Harald?
Jag vill ju säga si att hoppas si, ett enkelt regelverk är ju ett viktigt hänsyn som är med, så man bör ta i betraktning som talar för att man ska förstå detta likt över hela fjället. Så jag vill ha, man måste i alla fall ha goda grunder för icke att använda de EU-rättsliga avgränsningar på närstående område, tänker jag, men jag kan inte se bort från att man i någon tillfälle vill kunna komma på någon sån, men jag kommer inte på det här och nu. Någon andra? Ja, bara ett par kommentarer. Det ene var att det spørsmålet som Astrid tog upp, alltså det om communication to the public ska tolkas olikt i de två direktiven, alltså utleiedirektivet når det gjelder nærstående rettigheter og infosokdirektivet når det gjelder opphavsrettigheter. Det var jo et omdiskutert spørsmål, blant annet på grunn av noen uttalser både i tannlegedommen og i den OSA-dommen. Men i reha-trening så avklarte EU-domstolen det spørsmålet, hvor de da sa uttrykkelig at det ikke er noe, hva sier de, det er intet der gjør det mulig å hevde at EU-lovgiver har ville tillegge begrepet overføring til allmennheten en forskjellig betydning i de respektive sammenhenger. Så det tolker jeg vel som en avklaring av det spørsmålet. Noe annet, tenker jeg, også ville vært særdeles lite hensiktsmessig. Når det gjelder dette spørsmålet om forholdet til de, altså om begrepet allmennheten kan tolkes ulikt, så tror jeg vi får må også ta i betraktning at EU-domstolen har uttalt seg om allmennheten i tilknytning til communication to the public, altså overføring til allmennheten. Det har for eksempel ikke problematisert det tilsvarende når det gjelder spredningsretten. Og det er ikke gitt at det er tross alt en nok så ulik situasjon at man overleverer eksemplarer og det at man da spiller noe for et publikum. Så det er jo ikke helt gitt at begrepet allmennheten i EU-retten kommer til å tolkes helt likt, uavhengig av hvilke type begreper det er snakk om heller. Og der tenker jeg at vi ikke har nok avklaring fra EU-domstolen til at vi kan konkludere i det spørsmålet. Ja, og dette har vel noe å gjøre også med at ved spredning så kan man si blir det en form for mer permanent tilgang for publikum enn ved overføring eller fremføring. Ja, jeg vil anknyta til just den her siste frågan. For der er det jo da så at den 20. augusti så beslutade Patent- og marknadsöverdomstolen att begära ett förhandsavgörande från EU-domstolen just i frågan om allmänheten när det gäller överföring till allmänheten ska tolkas på samma sätt som när det gäller spridning till allmänheten. Så precis den frågan har vi precis skickat till EU-domstolen. Och ni kan läsa om det på Patent- och marknadsöverdomstolens webbplats. Där kan ni läsa hela frågeställningen. Så det tänker jag, det blir ju det första att få klarhet i den frågan. För där är EU-domstolens praxis inte tydlig, enligt min mening. Det blir ju spännande. Där. Susanne Lindblom, jag skulle vilja ta ett perspektiv på de här frågorna kring kredit och även koppla ihop det lite med frågorna om bearbetning. På det sättet att det vi kan se ur ett praktiskt, eftersom jag arbetar då med manusförfattare i stor utsträckning, det man kan se utifrån ett praktiskt perspektiv är ju att de här frågorna ökar ju i betydelse, att kopplingen mellan hur man i nya former utav arbete när man till exempel tar fram en tv-serie
får väldiga problem kring krediteringsfrågor som i sin tur kopplas ihop med bearbetningsfrågorna och rätten till ändring och ändringsrätt och så vidare. Och i sin tur sen glider över på rättighetsområdet. Det vill säga det finns ju alltid en koppling mellan vem som har rättigheten och vem som då också ska krediteras. Och här kan jag känna att vi befinner oss lite grann på en aning outforskad mark även när man tänker utifrån en avtalskontext. Därför att det som händer ganska mycket som jag kan se på en, jag vet inte om det gäller hela Norden, men i alla fall på den svenska marknaden, det är att man lånar in en amerikansk reglering i ganska stora delar utav det här och försöker liksom lösa på någon slags sätt som lite grann kopplar an till det sätt man har löst det i USA, vem som har rättigheter, vem som ska få royalties och så vidare. Det här är liksom inte en fråga, men jag tycker att det är ett område tror jag som kommer öka vad det gäller tvister. Och också just den här frågan om vem egentligen som har skapat ett verk. Och hur det regleras då mellan de parter som ska försöka lösa det här inför, om man ska säga, framtiden och de här verkens liksom fortlevnad. Jag har ett spörsmål närmast till Ulrika. Du var inne på skyddet för brukskonst och frågan om harmonisering där. Jag tycker det är en väldigt viktig fråga. Vi vet att den korta skyddstiden på vissa håll, Storbritannien och så vidare, leder till att det dyker upp vad som är klara plagiat enligt nordiskt sätt att se på det och rättsfall med där det är fråga om allvarliga intrång som vi ser det. Jag fick inte riktigt klart för mig, men det finns nu ett avgörande av generaladvokaten. Har vi att vänta en dom av EU-domstolen där eller undvek man frågan? Du får gärna utveckla lite mer kring detta. Ja. Kring just det fallet, det där KFML-fallet, så som heter då C-683-17. Och i det fallet så var det ju då egentligen precis som du också konstaterade, alltså tillgång till skyddet för upphovsrätt för brukskonstprodukter och det överlappande skyddet då för formgivning genom mönsterrätten och upphovsrätten och förhållandet mellan de här två skyddsformerna. Och då menade ju då generaladvokaten att man kunde se att det fanns i Europa just en problematik av en viss osäkerhet. Ska de här verkligen ha samma, ska det vara samma liksom krav på originalitet? Jag tror egentligen, så som jag läser den här, kommer jag inte ihåg vad det är för målnummer, men den där flossdomen, som jag läser den, så tycker jag egentligen man redan där har svarat på frågan att det i princip ska ha samma krav, det vill säga originalitetskravet ska tillämpas. Men det är inte så tydligt. Så därför så i det här fallet då när man får det upp mer på bordet, eftersom det handlar om de här då jeans, sweatshirt, t-tröjor och vilken grad av originalitet som ska krävas för de här typen av brukskonstalster, så och han också konstaterar då att jo, men det finns ju länder som har så att säga ett krav på en förhöjd konstnärlig karaktär. Och i det fallet då så säger han ju att jo, men det är hinder för att ställa upp såna här liksom förhöjda krav och att originalitetskravet ska tillämpas på alla kategorier av verk. Men nu vet vi ju inte, alltså jag hade ju tyckt det var då välkommet att man får det klart. Men man vet ju inte hur det kommer sluta. Naturligtvis. Så det är ju väldigt spännande att se när den kommer, domen. Om det var svar på frågan vet jag inte. Men ja. Men, ja.
Det är snart. För att det är också intressant, för i svensk rätt, om vi tittar på de här PMÖ-fallen, som, alltså elflugan är väl motorbåten och klockan, så är det ju så att i svensk rätt så anser vi ju att det är samma krav som gäller. Men då får vi hia oss lite till den 12 september då. Men man kan ju, alltså vi har ett originalitetskriterium, men så ska det då användas vid de nationella domstolen. Ja. Och det, då kan man spöra sig när man går in i dessa olika kriterierna, hur detta egentligen vill falla ut. Ja. Även om man benytter de samma, i och för sig de samma typerna, så är det de samma typerna värderingar som ska göras för att se om det är tillfredsställt, men det är också en annan kontext för ett brukskunstverk än för andra verk, så det ja. Jag tänkte precis säga det. Är det inte lite den diskussionen vi hade igår, att vad ligger i begreppen, att jag menar, ja, fria och kreativa val, det kan man ju tolka på olika sätt, så att den fria och kreativa valen är så att säga, man, det är de andra saker som är aktuella där när det gäller brukskonst. Så att säga. Så att det betyder ju inte att det är definitivt stopp för lite andra bedömningar i de fallen, även om man säger att originalitetskriteriet gäller rakt av. Så att, Hvis det ikke er noen fra salen, så ja, nei, Harald. Vi kom en kommentar som illustrerte godt at ideelle rettigheter er et praktisk og kan gjelde nok så store økonomiske interesser og betydning for samhandelen i EØS-området. Så dette er bare et spørsmål. Er det noen som... Nå er det usikkert om brexit skjer eller ikke skjer, men dersom det skulle skje, kan man vente noen mer EU-harmonisering på det området? Ja, jeg har jo også et spørsmål der når det gjelder, de viser til Bernkonvensjonens artikkel 6 bis, og der går det jo på opphaverens omdømme, eller egenart er vel det vi bruker i den norske loven, men i norsk lov har vi jo i tillegg verkets egenart eller omdømme. Og dessuten så har vi jo da på det varige vernet på det området, også allmenne kulturinteresser. Dette er jo momenter som må ikke nevnes i Bernkonvensjonen. Det er en henvisning til Bernkonvensjonen, en type... Ja vel, så langt, men ikke lenger. Men det vil kanskje fremtiden svare på. Andre, vi har vel 5 minutter til, ja. Ja, folk er... Jag kan bara säga en sista. Vad jag tycker är lite intressant, det är ju på något sätt när vi är inne på det här originalitetskriteriet, fria och kreativa val. Det är ju ändå intressant att det kommer hela tiden små pusselbitar. Så det är ju liksom som att man lägger ena och så fattas det massor och plötsligt får man en i mitten och så får man en med blått. Och så sitter man och funderar, jaha, vad kan det... Där ser det ut att passa något. Är det ett berg där eller? Så att nu när vi fick en liten pusselbit till här genom de här 29 juli-domarna så är ju det välkommet. Alla de här pusselbitarna är ju välkomna för att kunna lägga det här pusslet, tycker jag. Jag syns att Ulrika, var det... Ja. Anna Hammarén. Jag kanske backar något tillbaka till Daniels fråga. Jag vet inte riktigt. Och kollade vår rubrik här. EU-rättligt oreglerade områden. Och så talade ju du, Ulrika, om fotografiska bilder. Jag vet inte om du nämnde det. Nu är ju detta ett EU-rättligt oreglerat område. Men det finns ett avgörande från i sommar men också tidigare. Från svenska patent- och marknadsöverdomstolen. Där man i alla fall tillämpar... EU-rättens inskränkningar på fotografiska bilder. Du kanske nämnde det, jag är inte riktigt säker. Så att man kopplar ju in i alla fall EU-rätten via en omväg där som jag inte
kan redogöra för nu. Kanske, det kan säkert någon annan. Ja, precis. Och det är ju också då intressant att alltså man använder sig av de här liksom direktivkonform tolkning när man tolkar, eftersom de hänvisar till den egentliga upphovsrätten. Både vad gäller inskränkningar och vad gäller ensamrätt. Att paragrafen hänvisar tillbaka till de paragraferna som är så att säga harmoniserade. Och då gäller väl något av detsamma för de, kan vi säga, lite utvidgade andra närstående rättigheterna som vi i Norden har som enerätt och som för exempel på, ja, på filmproducenters och rättigheter. Men då ser det ut som vi kan, syns vi ska Harald, hade du Ulrika betegnet jo dette meget treffende som et puslespill, og vi har jo heller ikke gått mer inn i altså, hvilke friheter har vi på det kontraktsrettslige området, altså med hensyn til å gi føringer i lovgivningen når det gjelder innholdet av kontrakter på dette feltet. Det kunne vel i seg selv være en hel sesjon rom for det. Men da takker jeg for de fire. Og for forsamlingens deltagelse.